Känns som det kan gå lite hur som helst. Nära. Nej, rakt på. I helvete. Hur är det man flyttar på sig? Ja, nu välter kungen då. Ja. Ja, så skär du. Ja. Han är här. Nej, alltså den är ju rakt på. Men du. Han tog din bakskruv. Du fick bocko. Snyggt. Snyggt. Det här går inte bra. Åh. Det är bara kungen nu då. Sätt den här nu då. Miss. Nu ska vi kasta den här. Ja, du. Nej, där får vi kasta om till den. Det var för långt. Nej, tanne. Den här tycker jag var bra. Ja. Ja, låt vänta. Vänta den. Du är sett. Får jag börja få den? Jag som kastar så kort. Jag kan inte träffa den. Stadig. Flytta den lite. Nej. Jag ser tungt ut det här nu. Ja, det är nog... Det är kört. Får de stå där och göra kungen? Oj! Nej! Ja, nu blir det kämpigt. Nu blir det tungt. Nu får ni slå vid dem där och kasta. Det går fram till här va? Ja. Aha. Är det kungen nu bara? Ja, nu är det kungen. Ska vi ta den nu? Ja. Till sista. Ja, jag tror jag tänkte han. En del. Ja, nu måste du missa. Väldigt ta han med dig. Ja, det känns ju halvkört va? Slippa ställa upp. Ja. Men tre bra kast, men inte ändå. Där ja. Där bör du. En kast. Kom den, eller måste jag slänga av med? Oj! Det var ju en bra träff. Nej, jo! Åh, oh, yes! Han ligger närmare hos. Vi kan nästa äta upp han lite där. Ja, det var farlig. Jag köpte höjden. Oj! Det var två. Nej. Det var vild också. Nej. Sluta. Ja, bra. Ja, vi har ju förlorat. Nej, det har vi inte gjort. Loser.